Hej allihopa, Dogge tillbaka med en ny video i det soliga värld. Och idag så har jag med mig Hallå Pu. Berätta vad vi ska göra nu, berätta. Nu ska vi gå och handla mat. Ja, och det är fredag för vår del. Ja. Det var någon som tittade på mig, jag bryr mig inte. Det är ingenting för mig. Hur tycker du om att handla? Kan inte maten komma av sig självt och godiset? Ja. Hallå Pu, titta där, där är du. Med din hoodie. Det är varmt ute. Ja. Varmt. Ja. Gillar du att man vloggar? Men då får folk titta, men ja, jag bryr mig inte. Jag har inte tid. Vi hänger med er tittare. Ja. Ja, det är soligt. Vi går och handlar i det soliga vädret. Vi går till affären i det soliga vädret. Ja. Hur känner du? Det känns bra. Prata lite ut som man hör. Det känns bra. Ja, det är bra. Ja. Vi handlar hotdogs. Godis ska vi handla. Men får inte berätta, du vet. Som vi köper, du vet. Dricka. Eller någonting. En hemlig dricka. Eller det var något annat. Det var något helt annat. Kanske något godis som inte så bra. Något hemligt för oss. Ja, min bror vet om det också. Ja, just det. Ja, idag är det varmare än förra gången vi gick här och filmade. Då var det vinter ute och det älskade du. Jo, du älskar ju vintern. Och du såg nu blåser. Ja. Det ser annorlunda ut i kameran, titta. Ser det inte annorlunda ut i kameran i verkligheten? Lite. Det såg lite fint. Och Pu, längtar du till vintern, Pu? Nej. Det gör jag. Jag gillar ju vinter. Jag tycker det är nice. Winter, it's nice. Men det är ju nice på vinter. Ja. Har vi något mer att säga? Vad är du? Där. Har du något mer att säga för den här videon? Då får vi säga gilla. Kommentera, du får prata lite högre. Kommentera. Och se på ringklockan och dela. Var det något mer? Och dela den här videon. Och tumma upp. Ja. Ja. Och tumma ner. Nej. Jo, man får tumma ner och tumma upp om man vill. Man bestämmer själv. Ja, och skriv hatkommentarer och bra kommentarer. Skojar bara. Ja, vi får se vad det blir för kommentarer. Och kommentera vad de kan ju kommentera vad vi ska göra tills nästa video. Gör en pappas kök kanske. Eller en tv-vlogg så här. Del 2 när vi går till affären. Vi får se. Ja, men hej då. Hej då. Ha det bra i det fina vädret. Hej då. Hej då.